För oss på Ikea är säkerheten för våra kunder och våra medarbetare av högsta prioritet. Tänk på att hålla minst 1,5 meters avstånd. Ta hand om dig själv och andra. For us at Ikea, the safety and security of our customers and co-workers is our most important priority. Please remember to keep a distance of 1.5 meters. Thank you.